Nej. Nej. Det ska vara så den kommer ut i näsan. Nej, så det var... tryck i den ut. Det är taskigt, Vigge. Det var taskigt. Ni köper ny tandkräm till mig imorgon. Skulle ju. 3 timmar skulle vara där ju. Sen skulle du ta upp i näsan lite. Du skulle Shit. Han går så vi med han då. Ja, vad? Så att han inte vaknar. Hur fan kan man däcka så shit? Seriöst, man kan inte däcka så mycket. Alltså shit. Man kan, detta är olagligt, han är vaken. Man kan inte däcka. Men han hade inte varit vaken med tankar där. Nej, jag vet, men man kan inte däcka så här. Jag tror bara inte vill jag gå på helvete. Han kommer bli blind. Ta väck tankar från ögonen. Ta väck tankar. Du kan ta det med helvete. Han kommer bli blind. Seriously, det är faktiskt läskigt. Ja, tack. Men det var till det stenar. Han kommer inte höra något. Vi skulle haft andra öron. Så man vaknade och trodde han var död. Men för du andra örat, vad sa du? Det kom på soffan då. Ja, det inte ögonen på helvete. Nej, jag tror det kan fan har svida. du klient tanken? Du, när han vaknar skulle vi ha haft andra örat. Han kommer inte höra. Nej. När han vaknar, han gör väl att vara vaken. Det är bub att sitta hela natten eller bara vänta. Nej, han ska hem. Lyssna. Alltså alltid som vanligt. Då rör man på om en äng. Jag undrar vad han drog. Nej, jag är faktiskt slutläkt. Nej, Jo, det är han. Han kommer inte vakna. Jag lovar att han inte vaknar. Han vaknar inte. Nej. Han är han vaknar inte. Jag lovar att han inte vaknar. Han är sjuk ut den människan. Jävlar är det ju. Ska man vakna? Peppar nu. Ja, jävla flyga. Han ler. Jag har ont i revbenen. Nej. Nu börjar han kompa. Nu bara kör han. Nej! Det är min soffa, ska jag spotta till min soffa. Fan. Jag får den. Så somnar han om. Ja, det var en jävla mörk flabbe. Jag får ta bort det. Man kan flöja som större. Somnar fan om. Sjuk den människan. Han tål en del. Det måste man ju säga. Alltså jag fattar inte.